Let's be on mid. Down for mid. Holls! Shh. There were two Holls! Jaha, det var där du sa. Holls! Det var två stycken. En till. Left side. Han är right nu. Han krossar. Alltså, Holls! Du kan inte spraya för det där. Du missar hela magen. Det var cringe. Hon sprayade efter att missa halva magen. Holls! Jag fattar inte vad du sa. Holls! Det var Holls. Det känns som att din mick har blivit sämre eller någonting. Det är Holls.